Första hindret känns som alla klarar det. Bomma inte här. Missa inte, ramla inte i vattnet. Askia på gång nu. Fem steget ska han kunna överraska även här i regionsfinalen. Ja, han ser ju väldigt bekväm ut. Plus att det ser ut som han har kul. Ja, då är det dags för stocken och han har bra räckvidd, Askia. Ja, den är lite lurig den här stocken, för man måste ha bra grepp och samtidigt frisikt så man vet när man ska hoppa av. Och så ska man tajma släppet och det gör han ju galant. Paddlarna härnäst. Ja, och de roterar så fort man lägger tyngd på dem. Lätta fötter är det som gäller här och det har han ju. Han surfar ju över där. Han är så cool. Nu är det hängnätet via trampetten. Och här måste man få en perfekt träff i mitten för att få till det långa hoppet. Ja! Lugn och metodisk. Närmast kameral i sin noggrannhet är den här skatande bankmannen. Ja, träfötterna bra här. Han aktar overallen. Nära. Ja, jag vill inte se någon doppa kläder i vattnet här i regionsfinalen. Det är väldigt ont. Ja, där klarar han riktigt bra, men snart blir det mycket svårare. Dags för det första rena klätterhindret för Askia. Vindspelet. Och här är A och O att hamna så högt som möjligt. Greppa det röda området med fötterna och sen bara mata framåt. Mm. Jag tycker han glider lite grann där. Det röda grepparådet, det blir ju dessutom mindre ju längre man kommer. Ja, samtidigt som avståndet mellan de stängerna ökar. Mårten, han är illa ute nu. Han är illa ute nu. Hur ska det här gå? Kom igen, Askia. Han måste upp högre, va? Ja, han är långt ner här. Ser du fötterna? Ja, nej. Där har du ingen grepp, Askia. Upp. Upp. Det är svårt att hålla fast. Nej! Ah. Men vilken härlig bekantskap ändå, Askia Linder. Ja, han är skejtare, han är surfare. Och när det blir för mycket överkropp så blir det problem. Man ser han halka obönhörligt längre och längre ner på vindspelet. Och till slut finns det inget att greppa på. Och då är det adjus. Ah!